Nästa. SM är K100 för de tre linjerna i koordinatsystem. Vi kan börja med A. A är ju den röda, så har vi A. Använder röd där. Så har vi, vi börjar med här, den punkten. Så har vi M är lika med. Om det här är 2, det betyder 2, 4, 6, negativ 6 där. Och så har vi del 5, är 10 där, så det måste vara 10, 15 där. Okej. Och om vi ser här, den där punkten. Och den där punkten. Och den där punkten. Och den där punkten. Så ser du att ett steg till höger, då två steg uppåt. Så har vi 5 här och har vi 4 där. Så vårt k-värde är 4. Den här. Så. 5 i x och 4 uppåt. Därför är det varje steg är ju 2. Så har vi 4 genom 5 eller 0,8. Så har vi i är lika med. Vi har den här. I är lika med k. I är lika med. Inte k är lika med. I är lika med kx plus m. Det är den som vi kommer att använda. Så har vi 0,8 x minus 6. Nästa är det b. Det svarta där. Så börjar vi den punkten. Så har vi 2, 4, 6, 8, 10. Så m är 10. Sen om du ser här. Man går ner. Och sen höger. Så om vi ska gå ner då. Det går bra också här. Så. Och sen gå ner. Det går bra också. Okej. Så om man går ner. Det är ju 2. Men ett steg är ju 5. Så har vi k är lika med 2 femtedelar eller 0,4. Så har vi i är lika med 0,4x är därmed 10. Negativ är det. Förlåt. Det ska vara negativ 2. Den går ner. Så den är negativ 0,4. C. Vi börjar där. Då är det m är lika med negativ 4. Och då ser jag inte direkt hur det skulle hända. Men om jag går det hållet. Så. Sen går jag ner. Och det här är ju negativ 4. Varje steg är 4. Sen här är varje steg är 5. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så det här måste vara 25. Så har vi k-värde är ju negativ 4 av 25. Förlänger jag det med 4 så har jag negativ 16 av 100. Eller det är ju en negativ 0,16. Så har jag i är lika med negativ 0,16. X adderar med, subtraherar med 4. Inte adderar med. Det är m är negativ 4. Så vill ni använda bråktal så det går bra också. För, till exempel i a så har vi 4 femtedelar istället. Så i är lika med 4 femtedelar x minus 6 i b. Så får vi i är lika med negativ 2 femtedelar x är därmed 10 och i c så har vi i är lika med negativ 4 tjugofemtedelar x subtraherar med 4.